Välkommen till Nya tankar inför söndagen den helgen är det inte bara är dags att välkomna ett nytt kyrkoår utan också att fira ett jubileum. Den här helgen är det nämligen två år sedan vi sände den första delen i Tankar inför söndagen. Två år! Tänk att tiden har gått så fort. Ja, jag får erkänna. Visserligen har vi ibland fått göra lite konstpauser när livet och annat har kommit emellan, men så är det ju. Ibland måste vi pausa. Allt går inte riktigt som vi har tänkt, men vi ger inte upp för det. Nej, man får spotta i nävarna, som man säger och ge sig upp på banan igen. Det är som det där gamla talesättet säger att tappa inte sugen, världen är full av tappade sugar. Så idag, när vi säger adjö till det gamla kyrkoåret och välkomnar ett nytt, ja, då är det i alla fall hos mig med en lite blandad känsla. Jag känner både förhoppningar, men också lite oro för världen är ganska skakig just nu. I det läget då är Bibelns texter en källa till trygghet, någonting att återkomma till och hämta kraft ur. För de talar till oss just idag. De är en livboj på det där stormiga havet. Kanske anar du vilken text vi ska fokusera på idag. Det brukar ju vara antingen den klassiska texten ur Matteusevangeliet när Jesus rider in i Jerusalem på en åsna när folket jublar och ropar sitt hosanna det som var ett, ett ord, ett, ett rop, man riktade till sina kungar. Ett rop som betyder Rädda oss, eller Kom till vår hjälp Eller kanske ska vi ta och läsa den där texten ur Johannesevangeliet när Jesus läser ur profeten Jesajas bok i synagogan och förkunnar ett nådens år från Herren. Trots allt är temat i de svenska kyrkorna det här året just den här söndagen. Eller kanske ska vi ta oss an texten ur Johannesevangeliet det är när Jesus kommer till synagogan och läser ur profeten Jesajas bok och förkunnar ett nådens år från Herren. Trots allt så är ju temat i de svenska kyrkorna den här söndagen den första söndagen i advent, just ett nådens år. Men nej. Ni känner mig så väl vid det här laget att ni förstår att jag kan inte låta bli att vara lite anarkistisk även idag. Jag tänkte att vi skulle ge oss i kast med en annan text, faktiskt en ur Uppenbarelseboken, även denna söndag. För om du lyssnade till tankarna för ett par veckor sedan så kommer du kanske ihåg att vi även då läste en text ur Uppenbarelseboken, en text som var riktad till församlingen i Philadelphia som låg i det som är de västra delarna av det asiatiska Turkiet idag. Idag ska vi ställa dyka ner i ord som är riktade till den kristna församlingen i Filadelfias grannstad Laodikeia. Den staden låg lite sydost om Filadelfia men i samma del av det nuvarande Turkiet. Gud har olika budskap till de sju församlingar som han talar till. i uppenbarelseboken. För Församlingarna de var olika. De kämpade med olika problem och utmaningar. Just församlingen i Laodikea, det var nog den församling som kanske var mest lik vår egen tid. För församlingsmedlemmarna där Ja, de hade vant sig vid att leva ganska okomplicerade liv. De levde i relativ rikedom och de hade en okomplicerad tillvaro. Och Därför så hade de blivit vad Bibelns texter kallar för ljumma både i sin kristna tro och i sitt sätt att leva i världen. De var med andra ord, med ett svenskt ord, lagom. De var inte för och inte emot. De var inte brinnande, men heller inte kalla. De var just ljumma. Neutrala, ofarliga. Och det är det som Gud kritiserar. Det är det Gud vänder sig emot. För Gud vill att vi ska ha en åsikt har han nu gett oss en fri vilja, så vill han att vi använder oss av den. Annars så hade den varit helt bortkastad. Gud vill att vi tar ställning, att vi väljer och att vi står upp för de val vi gör. Även om det kostar på, även om det kostar oss vårt sociala sammanhang även om det kostar oss våra familjer, vår försörjning eller till och med våra liv. Men inför första advent så får vi som idag lever just ofta neutrala och ljumma liv. Men inför första advent så får vi som ofta lever just ljumma liv i en ljummen värld inte bara en åthutning av Gud eh, och en uppmaning att ta ställning för det vi vet är det goda i livet. Nej, vi får också veta att det väntar en belöning när vi gör just det. Vi får ett lufte, ännu ett lufte av Gud. För Gud ser oss, Gud hör oss och Gud kommer aldrig någonsin att vända oss ryggen och i Uppenbarelseboken står det skrivet. Och skriv till engen för församlingen i Laodikeia. Se, jag står vid dörren och bultar. Om någon hör min röst och öppnar dörren ska jag gå in till honom och äta med honom och han med mig. Den som segrar ska jag låta sitta hos mig på min tron, liksom jag har segrat och sitter hos min fader på hans tron. Du som har öron, hör vad Anden säger till församlingarna. Kan du gissa vad jag lägger märke till här? Det är inte du och jag som behöver stå där och bulta på Guds port. Nej, det är Gud som kommer till oss och bultar på vår. Det är Kristus som står där och bultar och ropar på oss och hoppas att vi ska höra honom svara och öppna dörren och välkomna honom in i våra liv. Så att han kan stiga in, bli en del av oss, i vårt inre, omforma oss och upprätta en relation, en Guds gemenskap som visar att du och jag är delar av Guds familj. Jag ska äta med honom. Och han med mig, säger Jesus. Och Det handlar om någonting helt annat än att dela en hamburgarmeny på McDonald's. Att äta tillsammans det var nämligen tecknet för gemenskap för både Jesus, för lärjungarna och för församlingen i Laodicea. Att sitta eller för den skull ligga till bords tillsammans det var att signalera att man hade en relation. Att bjuda in någon till en måltid det var att bjuda in någon in i gemenskapen, in i familjen. Och Gud bjuder in oss. Men det här är en inbjudan som inte kommer helt utan förpliktelser. Gud står utanför och bankar och ropar. Men det är upp till dig och mig att bestämma oss och öppna den där dörren. Vi måste inte, det är ett fritt val. Men gör vi det, så ska vi inte göra det i smyg. Nej, vi ska göra det så att hela världen kan se det. Låt mig bara skippa manus för en liten stund och så säga rakt ur hjärtat. Vad skulle det innebära för dig och mig om vi faktiskt gjorde just det? Om vi öppnade upp för Gud helt och hållet? Om vi sa att jag är inte så mycket som individ? Du, Gud, är större. Kom och fyll mitt inre. Arbeta genom mig. Använd mig som ditt verktyg. Vad skulle hända i våra liv, i våra familjer, i vår omvärld ja, i hela världen, om vi gjorde det. Om vi verkligen gjorde det? Jag säger inte att det är enkelt. Gud vet att jag kämpar Kämpar varje dag. Men det är ju möjligt. Annars skulle Gud aldrig uppfordra oss till att göra det, uppmana oss. Han skulle aldrig be oss om det om det inte var möjligt trots att vi är just de människor som vi är, du och jag. Varför inte ta det här nya året som en utmaning? Hela världen står vi vid ett vägskäl. Det står och väger, gott mot ont, ljus mot mörker. Hur ska det gå? Hur ska det sluta? Ja, men, om våra val gör skillnad, vilket jag är helt övertygad om att det gör varför inte ta den här inbjudan på allvar just det här året? Om vi aldrig någonsin har gjort det för så låt oss göra det nu. Låt oss välkomna Gud in i våra liv, låta honom omforma oss, verka genom oss verka i världen genom oss, genom dig och mig, trots att vi är bräckliga. Trots att vi är människor. Det är därför han vill ha gemenskap med oss, det är därför han vill använda oss. För att vi är människor bland människor och det är i vår makt och möjlighet att omforma den här världen med Guds hjälp. Varför inte? Nu stundar hur som helst första advent i en värld som är en plats för konflikter, för krig, för lidande och oro. Men inte bara. Nej, Världen är samtidigt en plats för möjligheter till försoning, till fred, till gemenskap. En plats där kärleken fortfarande lever och där hoppet fortfarande spirar trots allt, som adventsljus i vintermörkret. Nu är det upp till oss, till dig och till mig Så min utmaning till dig, men också till mig själv det blir just detta. Lämna världens brus för ett ögonblick. Låt det bli stilla runt dig och i ditt inre. Lyssna. Hör du? Hör du någon som ropar ditt namn? Det är Gud som vill komma in och dela ditt liv. Så öppna dörren till ditt inre. Ta emot honom och låt honom ge dig all den mod och all den kraft som du behöver, ja, som vi behöver för att klara av dagen och det år som kommer. Låt oss tillsammans ta ställning för ljuset, mot mörkret, för det goda, mot det onda och göra det på ett sätt så att vi slutar vara ofarliga. Att vi vågar vara obekväma och jobbiga om det skulle behövas. Ja, låt oss vara det. Låt oss med Bibelns ord Sluta vara gömma så att du och jag kan vara ljus i en värld av mörker. Låt oss be. Nådens Gud, du som kommer i din kyrka uppväck med din kraft våra hjärtan så att vi med glädje kommer Kristus till mötes och hälsar honom som vår konung. Du som är Sonen och den heliga Anden lever och verkar från evighet till evighet. Amen. Gud välsigne dig och Gud välsigna vårt nya kyrkoår.